Mm. Verkligen. Nu kommer någon som du inte alls tänker på. Gilly. Devils. Det kommer Devler då. Det var våren 97. Sån köken. Jag hoppade, tänkte jag fokus, då är jag träffad. Okay.
Helt rätt. Skulle jag focus dash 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 ut då? Du charge här, går fram 5 sekunder ett ultra. Det är fan skills. 5 sekunder ett ultra. Fan vad dykt. Nej, inte. Därför tänkte jag köpa en sån nu, vi har en paus. Are you ready?
fan mådde du med? Jag ska säga dig hemligheten är inte alls. Jag ska säga dig grejen med Sakura. Den enda gången du hinner få någonting emellan, det är antingen om jag missar min execution totalt, såklart. Vänta, jag måste bara svara på det. Yeah, buddy. Hur går det? Nej. Gött. Ja, men det är så det ska vara. Men vem då? Ja, eller hon, vem då? Hon är sjuk. Ja, jag vet. Ja. Ja, vi får göra det bästa också. Ja, tack Mattias. Du är min savior. Nej, men det kommer bli lugnt nu, för nu är vi så många. Jag menar, även om man är magsjuk kan man ju hinna springa på toa. Fast i och för sig vill inte ha någon magsjuk på butiken i och för sig. Men... ja, men... vad förvånad jag blir, hörru. Gött. Bra skit. Fem. Nice. Ja, men vi får väl som sagt, imorgon är vi många, då kör vi. Ja, men fan vad skönt att höra. Men det är som sagt, det är nu det börjar, nu jobbar vi alla tillsammans. Okej. Okay. Ja, stackare. Men vad fan, vi fortsätter snacka lite skit imorgon då. Puss på dig. Ja. Då kör vi. Olmässor ol. Det jag skulle säga till dig förresten. Nu kan inte jag säga exakt säkert, för jag är inte helt säker själv. Men den enda gången du kan säkerligen slänga ut någonting, det är när jag bara träffar en träff på min
alltså det är på tåspetsen med min hurricane kick, då kan du göra det. Då kan du slänga ut någonting. Annars så har jag inte frame advantage, men jag har fortfarande mot guide i alla fall, så kan du inte göra så mycket mellan. Vissa kan göra saker, men det är svårt för många andra. Tvärtom. Ja, men precis, precis. Det är det. PB som vi kallar det. Fast att säga lod. Fast lite PB i H. Thank you.
ビしとる。なえ、すせんくさ、なはけてノーアメンのしないくそばよ。へへへへへへへへへへへJust read me like an open book! Om du bara sitter där, du behöver inte ens trycka längre, bara programmera på det också. Exactly.